För vår del så är det ju givetvis det långsiktiga ägandet och det skapar en väldigt bra och, och trygghet för våra kunder, våra leverantörer och inte minst våra anställda. Det ser vi som den, en av de största styrkorna och fördelarna. Ja, stabilitet och, och behöver vi hjälp så får vi hjälp. Vi driver bolaget själv men, men givetvis vi har lyckats sänka våra räntor, vi har flyttat dyra lån. Så att det är de bitarna förutom då det, det företags och drivande, hur man driver företag och hur vi ska kunna expandera in i framtiden. Ja, vi vet ju inte riktigt det här, vi är ganska nya i den här gruppen, men så här långt så, så tycker vi om atmosfären. Det verkar vara en väldigt ja, ska man säga, skön stämning, vilket vi försöker sprida sen hos oss nere på vårt företag.